And it's on me.
I am Felix. Bra tillbaka jobb, killar. Defense!
Var med nu på drive. Var med och hjälp här. Om man går förbi. Bra i boll. Härligt Felix. Passa ner bollen nu. Ja. En till, ta tillbaks. Det är bra killar. Frysen, bra killar! Härligt spelat! Lugnt och fint, det där kan du. Här är bra. Ja, nu jobbar vi defense! Mycket bra byte med Dick.
Aj, aj. It's a...
springer runt här bakom. De är på weak side. Bra. Den är ute. Vi behöver det där. Nu har de lagfaul också. Bra spelat. Bra Goran. Bra cut. Bra Sami. Det är bra. Nej. Yes.
Sami! Kom igen, rör på er! In med bollen! Ta den! Weak side! Akta driven! Bra Sami! Bra Sami! Bra, bra, bra! Kom igen! Kom igen. Ja, bra killar. Kom igen. Bra på Felix. Ja, ja. Yes, yes. Härligt. Left hook. Felix.
också. Var med Sami. Han driver. Stanna där. Upp med händerna. Mosa. Bra faulen igen. Får han på fyra snabbt. Driver. Yes.
Boxa ut nu ordentligt. Ja, ja, ja. Thank you.
Yes, bra, bra. Det är bara gå in och hämta då. Jättebra, Felix. Yeah.
jobbar vi! Weakside, det tur! Ingen där! Okej, tack för matchen. Bra killar!